Ja, så den omedelbara bakgrunden, det är ju de här försöken att vräka palestinska familjer från ett bostadsområde i östra Jerusalem där de har varit bosatta i över 60 år. Sen har vi ju hela den här långvariga konflikten som fond, och där det krävs så väldigt lite, bara en liten gnista för att tända den här krutdurken med jämna mellanrum. Från Gaza så har palestinska Hamas skjutit raketer och Israel, de har svarat på flera luftangrepp. Det gäller ju nu att få ett snabbt slut på våldet, för annars kan ju det här trappas upp till ett fullskaligt krig. Mm. Men finns det några möjligheter för att våldet ska få ett slut? Vad ser du behöver ske för det? Alltså det är en väldigt viktig faktor här, det är ju vad USA gör, för de enda som Israel egentligen lyssnar på, det är USA, och det beror på att USA bidrar med massvis med pengar varje år till den israeliska militären och man säljer avancerade vapen till Israel. And I had a conversation with Bibi Netanyahu not too long ago. I'll be putting out a statement very shortly on that. My expectation and hope is that this will be closing down sooner than later. Just nu så är det ju som sagt en av de värsta situationerna som har varit på många många år. Jag tycker att båda sidor måste ju sluta omedelbart.